Okej, nästa på scen. Jaja. Det är också så lätt att komma upp efter er för att ni har pratat mycket om alltså, det som jag vill prata om, särskilt en intersektionalitet. Varsågod. Men först ska jag börja med en citat av James Baldwin som är amerikansk författare. Det är på engelska, så jag hoppas att jag kan. There are days, this is one of them, when you wonder what your role is in this country and what your future is in it. How precisely you're going to reconcile yourself to your situation here and how you are going to communicate to the vast, heedless, unthinking, cruel white majority that you are here. I'm terrified at the moral apathy, the death of the heart, which is happening in my country. These people have deluded themselves for so long that they really don't think that I am human. These feelings even before I start reading them, or before I hear them, has been my everyday thoughts. Så de här tankarna hade jag alltså levt med hela mitt liv, även innan jag alltså förstörde engelska eller innan jag läste dem innan jag hörde dem. Det var min varje dag, alltså tanken som jag vaknade till. För min familj har aldrig sagt till mig att jag är svart eller att jag är någon som är kul. Men det var någonting som jag mötte ut på gatan i skolan när de andra kallade mig, alltså när lärarna kallade mig till chokladbiten i skolan eller när jag var i slagsmål med andra elever och de slavar som dig borde inte vara här i skolan när jag var 9 år gammal eller 6 år gammal eller 7 år gammal. Jag kommer från ett land som är icke. De här tankarna växer mig är frågor som vem är jag? Hur ska jag identifiera mig själv? Är det jag som identifierar mig själv i det samhället? För jag växte upp med ordet onormal. Jag märkte att min hudfärg är onormal. Att min sexualitet är onormal. Att jag tänker annorlunda på Gud är onormal. Att det skapade någon slags maktstruktur. Att det är samhället, det är staten som äger min kropp. Det är staten som bestämmer vem ska jag bli kär i, vem ska jag ligga med. Hur ska jag be till Gud? Hur ska jag identifiera mig själv? Hur ska jag acceptera min hudfärg? Ja. Så när jag började undra om mig själv och min identitet är bara, jag märkte att bara en hudfärg kan räcka till att jag hamnar i en slags mål. Det behöver inte något annat. Jag är den svagaste länken i kedjan. Så alla bara, han är svart i klassen, han är svart i gruppen, han är svart på gatan, han är svart i byggnaden, han är svart hela tiden. Att man frågar sig, var kommer du ifrån? I mitt hemland.
att jag frågas varje gång var jag kommer ifrån. Det var ser ut lite annorlunda. Och gör det att, ja, men om jag inte äger min hudfärg så jag kan inte se till folk att, ja, men jag gillar mig faktiskt inte kvinnor. Och, ja, men jag tänker att jag är inte skyldig. Jag tänker inte att Gud ska inte acceptera mig. För det är tolkningar som folk bestämmer över mig. Ja, du måste förstå religionen på det här sättet. Och du måste förstå relationer på det här sättet. Och du måste förstå din identitet på det här sättet. Och du måste förstå att, ja, det är tyvärr inte, men det är inte helt givet för du är svart. Och att även om jag representerar någon etnisk minoritet, så jag måste representera minoriteten på det bästa sättet. Och det bästa sättet är att man är heterosexuell, så heteronormen, att man är inte så stolt över sin liv, att man växer upp med skyldighet att jag är onormal, att ja, men ingen ska så gilla mig för att jag är svart. Jag är inte snygg, jag är inte lika snygg som de andra vita. Jag kommer inte ha så bättre framtid för att det är bara de vita som ska ha det här framtiden, inte jag. Jag får bara acceptera det jag får och inte kämpa för bättre. Att när jag flyttat hit till Sverige tre år sedan, jag tänkte aldrig att det kommer bli bättre. Det var någonting som jag hade så djup i mig, att jag vet att det kommer aldrig bli bättre. För hela världen påminner mig varje sekund på min onormalhet. Att de plockar mig i bussen när jag kommer tillbaka till Sverige från Berlin till exempel. Och den enda i bussen som frågas att öppna väskorna för att polisen letar efter vapen och knark, det är jag. Inte de andra. De frågar inte mer så är de homosexuella inte. För att här känns som att jag har bytt utsatthet. Det är inte min sexualitet som jag är rädd för. Eller livsrädd för. Det är min hudfärg. De säger hela tiden att ja, när jag är på en klubb får komma och bara fråga mig, ja, har du knark? Har du någonting med det? De kommer inte till mig för att jag är en människa som är bra, till exempel, eller trevlig, eller snygg, eller vad som helst. Det är bara för, ja, jag är kipsen och jag ser ut som en någon som ska ha knack. Och att växa upp med allt det här var inte så lätt. Att alltså min tonåring var, jag kommer ihåg att det var, alltså de tre åren var typ, tänkte jag, varför är jag svart? Varför är jag för svart? För då var jag, det var inte så att jag inte accepterade det, men utan varför de andra accepterade det. Och det var som att skyldigheten alltså vilar på mig. Det är jag som måste tydliggöra allting varje dag. Det är jag, alltså varje dag jag går på natten, jag måste säga till folk, varför är jag svart? Varför är jag homosexuell? Varför är jag migrant? För det är också en norm till jag har brutit av. För jag är inte med början. Jag är invandring. Jag kommer alltid bli invandring. Alltså även om jag har det svenska passet, jag kommer hela tiden vara invandrare. De ska titta på mig hela tiden som invandrare. Och att överleva med det här var något som jag lärde mig. Det var något som jag lärde mig. Jag måste ta hand om mig själv först innan jag börjar
Gud och prata om min sårbarhet eller utsatthet. För annars ingen ska acceptera mig. Och det här biten brydde jag inte om tills nu. Jag existerar helt och hållet som svart, som muslim, som homosexuell, som migrant, som invandrare, som arbetslös, som någon som bor på orten och inte inne i innerstaden för att jag har inte råd, eller för jag är inte accepterad att bo i innerstaden för att jag är svart eller är arbetslös. Att komma in och i ett samhälle som det svenska samhället och fattar att jag som en homosexuell som kommer från ett land som kriminaliserar homosexualitet ska alltid användas som slagträ mot en person som migranter. Att jag förväntas och hatar min kultur. Att jag förväntas och hatar min religion. Att jag förväntas och hatar de andra och håller med dem nassarna och rasisterna när de säger att jag har invandrare och migranter är homofober och sexister. Och, som om det svenska samhället är sexismfri. Som om det svenska samhället är homofobifritt. Som om det är den andra, jag tillhör den enda gruppen jag tillhör är att jag är homosexuell. Du är här nu. Så var glad och tänk inte på de andra. Och det var så viktigt att du sa att vi förväntas att vi står mot varandra. En grupp som utsattas från hela samhället i förväntas att stå mot varandra. Vår alltså, frustration gror på varandra och inte på alltså, samhället eller staten. När jag pratar, alltså när jag står här och pratar om min hudfärg eller min sexualitet eller min religion, jag förväntar inte att andra ska hålla mig. Och det vet jag. För alltså, jag är 32 år gammal, så jag vet säkert att jag kan inte få annat än att hålla mig. Och det bryr jag inte om också. För det viktigaste för folk att fatta är att folk existerar på olika sätt. Att min religion, alltså som muslim, jag har en tolk för islam som kanske inte alla muslimer borde med. Och det är viktigt att när jag pratar om islam, och nu här, alltså jag i mitt veten gör det att jag pratar om olika saker samtidigt. Och jag går från homosexualitet till hudfärg till religion. För det är så. Det är mitt liv. Jag kan inte ha en tanke om någonting. Alltså, helt och hållet. De tankarna jag tänker på hela tiden är så skarpa så jag sparkar. Ja, jag skulle inte. Så det är så i mitt liv. Att jag måste komma ihåg allting när jag går upp i gatan. Att jag måste komma ihåg allting när jag vaknar upp. Ja, idag är jag svart, homosexuell och muslim. När jag reser, jag måste komma ihåg att ja, men nu, min utsatthet är min hudfärg. När jag går på passkontroll, jag måste vara jag måste inte se ärlig eller jag måste inte ha kexen på eller alltså trimma mig lite grann för att jag måste se ut som en normal människa. För jag har redan normalhet på mig. Så jag kan inte, alltså jag kan inte ha, jag kan inte slippa tanken att jag kanske står på pass nu. Just so, bara för att jag är svart.
Och när vi går ut, alltså typ i jag och mina vänner till exempel i olika länder, det är så normalt att vi förnekas inte det här till gruppen. För vi ser inte tillräckligt gay ut. För det är någon checklista man måste ha allt. Alltså kikade. Alltså jag måste se på det här sättet som en homosexuell. Jag måste se på det här sättet som en svart. Jag måste se på det här sättet som muslim. Jag måste se på det här sättet som migrant. För jag representerar alla de här grupperna. Och om jag gjorde någonting fel, så det är inte jag som gjorde fel. Det är hela gruppen. Jag representerar hela gruppen. Jag representerar migranter. Även om det finns homofobi inom migrantkommunity, alltså community. Jag representerar dem och jag representerar dem det homosexuella communityt inom, även om det finns rasism i det homosexuella communityt. Och jag måste tillhöra båda. Och om jag säger att jag tillhör ingen av dem, så blir jag, men du måste ha en label på dig. Du måste tillhöra någon grupp, du måste acceptera någon label på dig. Du kan inte vara dig själv. Du kan inte ha din tolkning av allt. Du kan inte ha din tolkning av islam. Du kan inte ha din sexualitet i det. Du kan inte bara säga att du tolkar sexualitet på det här sättet, eller religion på det här sättet, eller din svarthet på det här sättet. Att jag inte äger min egen kropp, att jag inte äger min egen identitet och sexualitet och även alltså civil status, det är någonting som vi har. Så det är inte konstigt för mig, och det är konstigt att säga att det är inte konstigt för mig, för att jag är uppvuxen att du måste acceptera det du får. Du kan inte klaga på samhället att du inte accepterar dig för att du är homosexuell, för det är ditt fel. Det är ditt fel att vara homosexuell. Det är ditt fel att vara svart. Det är ditt fel att vara muslim. Varför var det du, alltså den här religionen? Varför valde du det här, alltså att vara homosexuell? Varför, alltså fortfarande tycker du att du är svart? Varför kan inte du se, alltså sluta se färgen? De här frågorna kommer, alltså kommer till mig hela tiden. Kan inte sluta se färgen? Vi alla är människor, vi alla har så lika värde. Och vi alla är lika damer. Sluta se att du är svart och andra är vita. Sluta säga att du är homosexuell och andra är heterosexuella. Sluta säga att du är muslim och andra är icke-muslimer. Vi alla är likadana, vi alla är lika värda. Och det är ett, alltså, som jag säger på engelska, one big fat lie. Vi är inte likadana och vi är inte lika värda. Alltså, när fyra människor dör i Westminster i London, hela världen tittar på till han och hela världen är upprörd. Men när 47 människor dödas i havet i Somalia, ingen bryr sig. För alltså våra svarta kroppar är inte lika värda. Och när jag säger det här, inte alla är bekväma med det jag säger. För att jag på mina varje vit människa på det koloniala arvet Europa. Att slaveriet var alltså det största delen av den europeiska historien. Att välfärden i Europa byggdes på våra kroppar i Afrika. Våra resurser i Afrika. Det var blod som byggde alltså välfärden i Europa. Men nu, de tittar på mig som att jag snår från dem. Att jag, alltså, du tillhör inte Europa. Europa är inte ditt land. Det är skattepengar som du lever på. Jag menar, det är min resurs. Det är min framtid som ni har, alltså, lutat från Afrika.
i min framtid. Det är våra resurser som Europa var byggt på. Och det vill jag säga hela tiden, att folk måste påminnas hela tiden om det här. För det är inte historien, det är inte då, det är nu, det är imorgon som händer. Vi dör fortfarande på Medelhavet och ingen bryr sig om oss. I Belgien, migrationsminister kritiserar organisationen som räddar folk i Medelhavet. Låt dem dö. Vi behöver inte dem. Att man går på Brysselgatorna och ser kongoleser sova på gatan när justice, alltså palliativ justis, dekorerat av guld som togs från Kongo, är det inte fruktansvärt? Att de sover på gatan får inte tillstånd, får inte uppehållstillstånd, medan det brittiska systemet lever på deras guld, på deras resurser. Och sen de säger att det är fel på mig, att jag har valt fel religion och fel sexualitet och fel grupp att tillhöra, att jag måste vara integrerad i det europeiska samhället. Jag måste prata vitt, jag måste bete mig vitt, jag måste klä mig vitt, jag måste vara vitt, även om jag kan inte vara vitt. Jag måste avsköra min identitet, jag måste avsköra mig själv. Bara för att bli en del av det här samhället. Och även om det inte talas så, även om det inte sägs nu, inte sägs, men vi vet aldrig om det imorgon ska sägas. Men det känns så. När jag inte, alltså, när asylsökande får 1800 kronor i månad och de förväntas så leva glad och lyckligt i Sverige. Vem kan göra det? Vem i Sverige kan överleva 1800 kronor i månaden? Ingen, det är bara asylsökande som gör det. Och de beklagar sig till att de lever på skattepengarna. Att i Danmark folk måste ge staten deras skuld och deras värdesaker för att få asyl eller för att investera i asyl, medan Danmark var en stor del av deras välfärd byggs av vinsten de gör det från salariet. Men ingen pratar om det här. Ingen pratar om det koloniala Sverige som koloniserar Norrland tills idag. Ingen pratar för folk. Så länge du är inte vit så är det inte värt att folk pratar om dig. Och om du får en dina rättigheter så du måste vara tacksam. Jag har fått den här frågan så många gånger som helst. Du är glad i Sverige, va? Du kan leva fritt och du kan vara det homosexuellt du alltid ville. Men de frågar inte mig om de rasistiska meddelanden som jag får på Tinder och på dating apps. De frågar inte mig på det. De tror inte på mig när jag säger att folk säger att är jag förfär eller att jag ser ut som en pappa. Eller, vad gör du här i Sverige? Gå tillbaka till ditt hemland. Lite värld i Sverige. De tror inte på det. De tänker att alltså, en del i svenska samhället är flawless. Vi har inte rasism i Sverige. Vad snackar du om? Ni bara alltså, förstör saker och det är bara så få. För känsligt
Det är du som säger, vi trosfall. Vi säger inte vi trosfall, vi alla är likadana. Varför säger du hela tiden vi trosfall? Så här överlever jag. Att jag bara, jag är där, jag existerar. Om du inte tittar, alltså om du inte tycker om min hudfärg, så tittar inte på mig. Om du inte tycker att jag gillar män och inte kvinnor, lika inte med mig. Om du inte tycker om att jag är muslim, så jag får be inte med mig. Att jag får se hela tiden det här val, det här valet, att du måste välja. Antingen är du migrant, svart och muslim, eller du är homosexuell. Men du kan inte vara båda. Ska du vara här i Sverige, så du måste välja. Ska du vara här i Europa, du måste välja. Det är mitt val hela tiden. Att jag måste välja saker. Det är inte samhällets fel, att du kan inte veta vad det är som jag ska välja. Eller om jag hade ett fel, vad gör det fel barn? Tycker du inte om samhället, så anpassar du det. Samhället ska aldrig anpassa sig till en man. Men det är inte vad det är. Jag är inte en person. Det finns miljoner av människor som är vågade prata eller inte. Det ska jag aldrig säga. För folk måste inte tvingas av ställning. Vi kämpar för det, för vi kan. Vi kämpar för det. Ibland känner jag att jag har privilegier som jag måste använda. Även om jag har utsatt i det här samhället, jag inte, och det här hierarkin är inte toppen, men jag har fortfarande privilegier. Jag är en man, jag är inte en kvinna. Jag kan klä mig för vad som helst och ingen ska kunna klä på mig. Men att fortfarande känna det här, att veta att den vitmänniska som sitter bredvid mig på bussen eller på flygplanet eller tänker på samma saker, inte lika nervös när polisen kommer. Behöver inte tänka, jag glömde mitt pass, lika det till mitt ID-kort. Det är okej. Okay. Du ser ett svenskt ord. Hade det varit jag? Nej, du måste följa med till polisen. Vi litar där du går här i Sverige och du pratar svenska. Att jag måste, när jag packar mina väskor, jag måste packa det på något sätt för att jag vet att du kanske ska hoppas. För det är lite svart människa i muslim. Att när jag flyttade en gång till USA, satt där i en timme bara frågor om min familj och alla mina känslor. Jätte intima frågor, och jag måste svara. Jag får inte även dessa, den här frågan ska jag inte svara på. Det här makten att och privilegier som vita har. Och det är det säger inte jag för att jag vill andra känna sig skyldiga, men det är någonting som folk måste ta reda på. Vi behandlas inte lika. Jag ska inte sluta säga för det. Jag ska säga hela tiden vit och svart tills vi slutar behandlas på grund av våra hudfärg. Jag ska hela tiden säga att jag är homosexuell. Tills vi slutar behandlas på grund av våra sexualitet. Ja, det är inte jag som måste sluta se färger. Det är samhället som måste sluta se det som någonting annat än vad man gör.
Så när samhället ser mig som en hel människa, kanske ska jag sluta se färger, men jag tror inte det.